Min definition av lycka. Min definition av lycka är nog... Min definition av lycka, jag tror den är väldigt... Alltså det beror lite på vem man frågar. På med att le. Ja, definitionen av lycka, det är kortfattat, det är att le. Liksom allmänt att man är i den auran, att man känner liksom... Det här vill vara. Det är nice atmosfär, det är sköna människor. Det är inte alltid att vara glad. Eller jag tycker inte att det alltid är att man är glad. Alltså man kan vara lycklig även fast man har en dålig dag. Jag tycker det handlar mer om hur man är som person. Alltså inte bara en dag eller en timme utan så här, i helhet. Min definition av lycka, det är när man har jobbat hårt för en grej och sen att man lyckas med någonting. När jag känner mig bekväm, det är då jag känner lycka. För då kan jag vara mig själv. Det är den glädjen jag alltid strävar efter. Min definition av lycka är när man har allting, när man känner sig nöjd, när man har en balans i livet och sånt. Det tycker jag är lycka. Kunna vara bekväm. Så länge jag är bekväm med mig själv känner jag lycka. Det kan vara allt med vänner, med mig själv. Så länge jag känner mig bekväm med att göra någonting. Leva runt nära och kära. Folk jag uppskattar i mitt vardagliga liv. Folk som pushar mig till mitt bästa. Motiverar mig till att bli en bättre människa. Alltså, vi kan säga som ett exempel mer med vänner. Om det är människor jag tycker om för mycket. Alla är glada, alla skrattar. Liksom. Det är lycka för mig skulle jag säga. Alltså så här simpla grejer. Alltså det behöver inte vara en Lamborghini som står utanför min parkering. Utan det är mer the most simple things typ. En person, jag tänker så här, om en person är... Alltså det kan vara jätterik, en person kan ha jättemycket i världen och fortfarande vara olycklig. Så jag tycker mer det är från person till person. En person som kanske får en ny bok kan vara lycklig. Och en person som känner att du måste ha en balans i livet. Den personen känner att det är mer lyckliga. Alltså man blir mer lycklig av... man blir mer lycklig av olika saker, tänker jag. På riktigt, om jag är bekväm i min situation så är jag glad. Oavsett vad. Det kan vara att jag är ledsen, jag kan gråta ut framför någon. Men jag är bekväm med att gråta ut framför den här personen. Det är lycka. Men om jag sitter och oroar mig över vem jag ska uttrycka mig för, vad jag ska säga och jag är inte bekväm med den här situationen, då är jag inte lycklig alls. Men det är vad jag definierar som lycka. Vad som gör mig gladast? Glad är brett, glad. Jag är glad nu. Fattar du? Men du snackar om glädje, den här, fattar du? Jag är en sån här person som lever på andras. Så om andra är glada, jag blir glad. Så om andra är glada, då är jag också lycklig. Jag är glad. Mest människor, så här, folk runt mig. Inte så här, materiella saker sådär, utan mer typ så här, med känslor och sådär. Inte så här, om jag får en present, utan mer om någon säger så här, du är snäll, typ så. Se andra människor gå framåt i livet. Små och stora steg liksom. För jag är en väldigt sån person som... Jag skulle säga att jag påverkas fett mycket av min omgivning. Så är folket runt om mig väldigt glada så blir jag också väldigt glad. Det gör mig lycklig faktiskt. För att jag kommer själv från en väldigt tuff bakgrund. Kommer själv från en väldigt svår barndom och tuffa tonår. Så jag vet hur det är att inte ha det bra. Så att se människor ha det bra, det glädjer mig. Och typ när jag själv känner att jag har gjort någonting bra, då, eller sen när jag är nöjd med mig själv, eller när någon typ så här uppskattar mig, då, eller säger typ så här, det uppskattar jag, så här, då blir jag jätteglad. Kunna vara med själv till 110%, det gör mig glad. Så länge jag inte behöver tänka 2 gånger på vad jag säger. Jo, självklart inte så att jag säger dumma grejer, men så länge jag kan vara äkta med mig själv, det gör mig skitglad. Vad som gör mig gladast, det är typ att man ser andra skina typ. Att vi alla lyckas, alltså jag kanske lyckas med min grej och sen att någon annan lyckas med sina grejer. Det är det som gör mig gladast. Att jag har gjort typ så här, någon av mina föräldrar stolta. Typ, när du vet att hon är jättestolt över att jag gjorde det här. You feel some type of way. Så det blir som en drivkraft. Så det måste nog vara det. Det är faktiskt många saker som gör mig glad. Men det som gör mig mest lyckligast är att se min mamma och pappa glada.
Så ni har alltså redan svarat på vem vilka är gladaste och lyckligaste? Om du vill låta han prata klart, fattar du? Du behöver inte svara okej.